I den här genomgången ska vi göra uppgiften för heltalet x och y gäller. Då har vi att x här, då ska då x vara större eller lika med 1, men mindre eller lika med en femma. Det vill säga x kan vara en etta, kan vara en tvåa, en trea, en fyra eller en femma. Och sen så har vi att y då, det ska vara y ska vara större eller lika med en tvåa, men mindre eller lika med en sjua. Det vill säga y kan ju då vara 2, 3, 4, 5, 6 och 7. Vilket av talen nedan kan vara ett värde på uttrycket x gånger y nu? Så x gånger y, det är det vi ska kolla. Och om vi tittar först på ettan, kan det vara ett värde? Ja, 1 har vi ju. Nej, 1 har vi bara x, det har vi inte här. Så 1 gånger alla de här blir ju mer än en etta, det vill säga det kan det inte vara. Trean som vi tittar nästa, ja, 1 gånger 3 funkar ju. Så trean är ju ett svar i alla fall. Så trean funkar. Sexan ska vi se. Kan vi få till en sexa här? 1 gånger 6, jajamän. Så sexan är ju också ett rätt svar. Har vi fler? 11. 1 gånger 11 kan vi inte få här. Vi ska se 2 gånger 11. Det är ju svårt att få med två tal. 11 är ju ett primtal, säger man. Det är ju bara multiplicerat med 1 och sig självt. Så 11 går bort. 20 då? Ja, vad har vi som här har vi ju en femma. Och en 4 har vi på x, så 4 gånger 5 funkar ju. Då kan jag få 20. Så 20 funkar. Och slutligen 38 kan jag få det här med x gånger y. 5 gånger 7 är det största jag kan få. Det vill säga det är 35, så det går inte att få 38. Så de rätta svaren de hittar vi här. Det är 3, 6 och 20 kan vi få genom att ta x gånger y.